Round one, fight! Men varför är det alltid Figge som får börja för? Är för han fuskar? Det är där anledningen. Är 8 bokstäver. Det var inte rätt. Oj, hur står man den där? Oj! Vad var det för ord? Det är jättesvårt att stava. Ja, det var faktiskt jävligt svårt att stava. Så, och sen ska jag bara broccoli. Två C är det. Men det är ju det. Jag men har du skrev med två I. Ja. Två L. Nej, två I. Ett L. Åh! Det var ont av mig att ta broccoli. Men det andra var vin och vägg. Vägg? Det var inte en fyrkant. Då ska jag hämnas nu bara för det. Så. Oj, oj, oj. Är du hämnig? Oj, det där är ett långt ord. Brandvagnsinspektör. Kan det vara det? Brandvagn. Nej, det får inte plats. Oj, oj, oj. Men det var ju jättelångt. Det är tjock. Oj. Fan, det tänkte jag också. Ja, skräckis ödlis. Så. Jag har inte skillsen idag. Det är väldigt inte så. Det är ju Rex på slutet, eller hur? Nej. Tyrannosaurus Rex. Det är faktiskt inte Rex i slutet idag. Nej. Nej. Men alltså, han är ju hans ögon. Vad är det då? Det är ju Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus. Du fick du hjälp med jävla broccoli. Fy fan! Det där är... Det var inte brandman. Vad gör han? Nej men fy! Reggae. Ja, du såg att det var en konstig form på den där och det var inte alls meningen. Så menar jag. Macri. Nej men. Jaha. Nej, jo! Haha! Åh, det där var på det. På the famous nej, vänta. Vad sa du? Ja, jag kan inte fortsätta den meningen, David. På the famous. Vad skulle jag göra nu? Det kan jag inte säga. Ibland blir det bara fel när man blandar svenska och engelska. Nej, så tror jag att ni glömmer det jag sa. Dirk! Dirk. Det är orättvist. Nej! Jo, Dirk. That's me on the fingen. Muggkopp och Dirk. Men sluta då! Förlåt! Tyrannosaurus. Ja, typ så. Ja! Jag kommer inte såg hur man stavar. 2-1 i alla fall. Vad ful det blev! Det är jag. Eller så är det en varmkorv med en boll i. Oj, den lilla korven så låg jag lite på. Den lilla lådan. Det är ju en typ av bil, va? Ja, det ser ut som det. Svävarbil. Nej, men det är ju däck där, hallå. Ja, men han kan väl sväva ändå. Det är typ av det är såna här lampor. Det är såna här, vad heter det då? Billjus, billyktor, bil, transportvisare. Färdighetsvisare, vad heter det då? Alltså, vad bra det går för dig. Blända ljus. Blända av. Alltså. Blända av till halvljus. Och i den lilla bilen så fanns en liten gubbe. Jo, det också. Som heter Peter Dalle. Han var jättekul. Och han körde bilen. Han hade armbågarna upp i luften när han körde bilen. Alltså, han är in the zone alltså. Men det är det här, okej? Okay? Nej, det här menar jag mer så. Men. Så. Kom igen. Spekarljus. Det ska vara ett fint ord. Strålkastare, men vad fan? Ja, det var ju strålkastare. Jag fortsätter att jävlas med er här. Ja. Han är glad. Nej. Han äter ju mig. Åh, det är små köttbullar. Vad gott, så han slänger i sig. Äta små köttbullar. Mötte. Kim kommer bli så arg nu. Men jag vet inte. Vad är det? Varför
fattade inte att han åt. Att äta, jag bara mat. Så ja, slutar bokstäverna, jag bara ta. Och då ta. Ta, en ta. Ja. Mitt. Ta. Oh, men oj, gud, vilka ord tar. Jag ska inte rita med vitt, för då syns det inte. Nej, det ska bra. Vara jäkligt mycket fusk. Isbjörn i snöstorm. Här är en skitade på en brun färg. Alltså om jag får en isbjörn, då ska jag nog göra så. Nu kom den läpp. Eller vad? Ja. Nej, det här är typ en Pokémon. Ja, det är... Jaha. Det är tänder. Nej, just det. Det är för mycket. Valros. Det var inte Valros. Det kunde varit Valros. Jag känner att du inte ens kommit till grejen än. Nu blev det lite dåligt med utrymme här. Nej, vad fan fick du den? En fladdermus, ingen hiss! Ställa vingar. Ja, men det var för lite space att vita på. Det sker sig. Fladdermus! Avokado! Ja, jag älskar vara en avokado. Gräsplätt! Så kommer han här. Så. Oj. Oj, nu är det spännande här. Det här vet jag direkt vad det är. Det är ett fönsterflukt. Det här ögat i den här Tom Cruise-filmen. Va? War of the Worlds. Det är alien-ögat som är nere i källaren. Jaha. Ja. Och så sitter de bakom en spegel och så åker det där ögat fram till spegeln. Och så känner oj, de inte... Så bara, aha. Nu kissar de. Okay. What är det här för någonting? What är det? What is this? What is this sorcery? Via satt vinst. Har jag skrivit rätt? Bam! Nej! Men jag inte... Lotteri! Lottera! Stoppa Kimmy i choklad! Ja. Avokado! Avokado! Brandman! En liten gubbe. Springer. Han gick här med jättekonstiga ben. Det hade han verkligen. Han var lite skallrig i plytet. Skallergubbe. Han är oj, jättearg och han har spretigt hår. Muren. Nu kommer det som jag ska rita. Ja, men vad fan? Oj, han håller jättekonstigt. Jag måste sudda bort. Det tar inte lång tid det här. Nu kommer det som... Oj! Han är kriminell nu också. Ja. Skruk! Skurk menar jag förstås. Ja, yes, jag skriver rätt för en gång. Va? Vad är han för något? Det är kiss. Ja, ska jag ge en ledtråd? Vad fan? Tänk Disneyland. Och sen så tar bort allting du vet om Disneyland. Och sen är det. Säkerhetsvakt är du inte. Nej. Vad fan, naken? Ficklampan, men vad fan? Där, när jag sa det där med Disneyland så sa jag bara för att avleda dig. Fy fläskars! Jag vann! Det var typ första gången. Jag menar, grattis! What? Ja, grattis. What? Det var bara för att jag var ond idag, tror jag. Bup, bup, bup. Skala banan! Skala banan! Nej, men det är alltså... Åh! Jaha. Men det var ju lila, men det är det ju att komma på. Det är ju ådrena som är lila. Ja, en ådre. Ja. Kunde varit ett plommon. Ja, det har väl inga ådriga plommon. Ja, man är ond vetenskapsman. Nu ska vi smaka mitt ådriga plommon. Nej, nu vet jag inte vad som händer här igen. Åh, den där cool guy. Alltså, vad cool han är. Ja, han kan en hel del alltså. Kolla hans midja liksom. Vad gör han? Vad fan gör han? Han har semester. Tror du han har semester? Han har semester. Han glömmer sig själv typ. Men han är ju cool bara. Det här kommer inte gå bra. Uppe det fanns det några runda bollar. Och det var en gubbe. Det är en stackars människa också. Ja, det går inte bra. Och nej, nu ångrar mig. Men tänk på att han hade kikare. Jag försökte göra kikare, okej? Okay? Men det förstår jag. Men... Ja, vad bra. Bra. Spionera! Alltså, det har inte tagit ett enda ord jag har gjort än. Jag, det måste vara att jag är alldeles för bra. För det är den enda förklaringen, tror jag. Han är girly. Han har bajs och potatis. Han har bajs och potatis, här. Grön potatis, even. Ja. Ja, det är gult bajs också. Rikare, det har tagit.
Vadå? Rikedom! Okej, okay. Åh fint. Vad dumt. Vad bra att det är så gröna, runda pengar. Det finns inga fyrkantiga penslar. Nej. Det ska vara sedlar. Ja. Oj, nu går det långsamt här. Nu är det serious shit. Ja. Det är en galge. Mäh! Woohoo! Låt Minecraft visa en... It was a pound! Yeah, it was, yes. Vad förvirrande det är när deras pengar är pund. Nu ska men, jag göra en David, vad ska jag göra? Så. Ja, just det. Med F. Fan. Brandman. Ja, exakt. Ah! Nej, jag ångrar mig. Jag ångrar mig. Nej, jag ska göra en ännu mer David. Men... Det är det främsta vi badar. Men David, en apelsin är inte gul. Jo, den är gul om den är omogen. Du måste tänka in i din hjärna och sånt, sa du. Referens till förra videon. Aha! Men David. De är inte gula. Nej, de är inte gula. Nej, jag ritade en citron. Ja. Oh. Men det var ju inte citron. Ja. Nej, men du får tänka. Du får tänka in i min hjärna ibland. Ska jag göra det? Okay. Han är mannen. Det är jävla borta alltså. Det var verkligen shit. Den där killen, han har sett saker, okej? Okay? Ja, han har sett saker. Han skojar man inte med i första taget. Vad gör han? Han skrattar så mycket att rita då. Nej, han är... Ja, men vad gör han? Sprutar något i munnen. Kan inte ens rita ben. Men det Dicker har skrivit ju. Han slaskar. Han är naken han också. Men alltså alla de har inte sig någon. Oj. Han har 9 magrutor. Va? Men det var inget bra David. Jo, dricka! Jag tog det, så då var det ju bra. Då tar jag tillbaka det. Han har sugrör. Jag skrev ju dricker 2 gånger och sen bara nej. Men vad fan? Jaha, det var inte kanintänder. Eller, ja, det... Ah, oh, okej. Okay. Du har gissat ordet! Mm. Ja, men det är ju tunga. Oj. Nej. Vad hände? Så, yeah. Mm-hmm. Oj. Oj, den var jättestor. Wow! Mm. Var det David som lyssnade till och med? Men, alltså jag hinner aldrig rita någonting. De skulle ha värsta partyt. De skulle ha värsta så här, diskolampan med också. Nu har jag ett ord här, syra, men det vill jag inte ta. Nej, det kan bli lite konstigt. Det blir Breaking Bad av det alltså. Ja, det blir Breaking Bad. Då tog det längsta ordet du kunde hitta här också. Fjus. I actually tried där. Vad fan, hur tog du den? Det är bara för att du varit på semester. Jajamän. Vi sätter sådana varje dag. Men kjau! Kjau! Oj, oj, oj. Och jag är sämst! Jag är ond, jag kommer två. Ja, exakt. Vi bryter normer med att David först vinner och så vinner jag. Ja. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Tack Figgen för att du ville vara med. Och tack så mycket för att jag fick vara. Tack David. Korv! Hej då! Hej då! Korven. Korp. Korven.